Har du hållit på med simmat någonting eller? Ingenting. Ingenting. Absolut ingenting. Nej, jag kan simma. Okej. Okay. Det kan jag. Ja, men det är bra. Är det 3 meter? Det här är 3 meter. Det kanske ser där, men det känns ju faktiskt högre när man står här. Och tyska hoppet är ju när man står baklänges. Och sen hoppar man in mot cykeln. Ja. Men det är bara ett halvt varv, så det är inte... Alltså med ryggen... Ja, så. Precis. Och då tror jag att vi börjar med det på ettan. Böjer den ner som en fällkniv innan du faller i. Ja. Åh, ja. En sak till som kan bli ett problem. Det står den lite dåligare. Alltså, ja, men det är inga. Det är ingen här under. En. I luften här nu så ska du ta tag i gruppering. Då måste du ha ännu mer starkare magnet i stjärten så att den kommer upp. Där. Upp och så hålla i. Ja. Du har en inre mental bild av det förra hoppet. Det är inget bra. Bra! Fast det där är rätt tänkt. Det är bara det att du inte tar i. Just när jag är i luften känns det inte så lätt. Men det är säkert kul att titta. Ah, wow! Det känns inte bättre. Vet du hur du ska göra här inne? Nej. Det vet du inte riktigt. Nej. Vet du hur du gjorde på ettan? Ja, jag ska gör likadant. Vad känner du där att du får för dålig fart? Ja. Ska du komma närmare? Då måste du ta i mer med benen och klippa lite mer med armarna. Ja, det där är jättebra. Vet du varför? Nej. Nu ska vi gå ner på ettan och göra tyska. Eller vill du göra tyska direkt på trean? Eller vill du göra på ettan? Ja. Jag kommer säkert hoppa för långt. Ja, och så kommer du inte komma runt första gången. Nej, men det är helt okej. De säger att man får inte skratta åt sina adepter, men... Ja, men det är på det där. Titta på ögonmärket, sänk huvudet ut, så ja. Jag är lite imponerad. Jag menar, du gör den jättelång och ändå kommer i på huvudet. Gör du exakt så på trean så kommer den gå rakt in. Nu kör vi. Nu kör vi. Vi kanske ska ta beteckning med lite handdukar här, eller? Det som känns lite deppigt är att jag känner att jag hade ingen kontroll när jag gjorde den på ettan. Jag vet inte liksom var jag är när jag landar. Nej, men du har 2 meter till att göra den på. Spänna rumpa och mage. Ja. Upp med armarna. Kläm ihop. Kom igen, då kör vi. Nu sätter vi den här. Det här ska vi inte bjuda på. 10 poängare. Ja, det var ju en tyska. Sen var det väl en valfri stilart. Jag sätter 10 va? 9. Jag är jäkligt dörd med 9. Jag kanske ska introducera några nya hopp. Det skulle jag tycka var jätteroligt. Då får du bedöma då. Ja, absolut. Du står redo med nolla. Absolut. Brolinsnurre. 5,5 tror du på den. Jonas Björkmans brysselsteg. Det blir en 7,5. Jag hade bara väntat mig att du skulle hålla kvar den ända ner. Det hade jag tänkt ut taktiken i den. Eller om du är med på klassiska bomben. Nej! Det där blir 0 poäng. Det var det med.